Men nu kan du kolla på soluppgången bättre. Varför inte? Där är ni ju. Aha, där. Okej. Rangelpär och Rangelniklas. Här nere. De ska få. Men död David kan ju faktiskt få vara där nere om han vill. Skiter jag i. Oj. Det kanske blir mitt problem ändå. Bäst att vara mätt när man går in i en sån här strid. Jag har ju den här. Let's go. Ett ben. Hallå eller? Det där! Det där var en jävla snygg jävla entrance. Jag tar upp mina pilar också så jag vet. Hur lagar man en sån här? Är det med string? Eller måste man ha en hel båge? En hel crossbow? Två ben, det är ju lite snålt. Men det kan räcka. Jag insåg just att jag har inga means att ta mig upp just nu. Om det inte finns en rak väg upp genom grottorna. Jag måste crafta mig någonting. Vi sätter ner den här och gör så här. Vi lägger en kol och så de här tre järnen. Ja, där var den slut. Kan vi ta en till järn. Hör jag någon? Going? Nej. Nu no. Men så vi har tid. Vi har ingen mer järn i närheten. Den där har vi inte hunnit till. Så då behöver slänga in en till kol. Men då har vi dem i alla fall. Den här kan vi få vara kvar. Okej, där var järn för fan. Okej, vi försöker be oss upp. För nu har vi ben. Nu är det bara att hitta tillbaka till våra fyrbenta vänner. Ja, man säger. Känns som att vi är på rätt väg, va? Jajamän. Jajamän. Åh, kol också. Bättre blir det inte.
Jo, det blir faktiskt bättre. Hade det varit sol ute nu så hade jag blivit väldigt glad. Nu är det... Åh, jävlar vad du puttas! Just det. Här har vi ju benrangel igen. Låt mig käka. And back into the forest we go. Kycklingar. Er skiter jag i. Jag vill bara till närmsta säng just nu. som vi hittar... Här? Flytta på dig. Du. Petan har lite med kniven bara. Det var inte... Jag skadades inte. Ja, är du... Vänta, va? Fick jag rabatt nu? Är det det som händer? Nej. Nej, okej. Förut kostade det 1 krona, nu kostar det 3 kronor. Ja, jag fick inte rabatt helt enkelt. Det make mer sense faktiskt. Men vet du vad? Då tar jag de här. Så är vi kvitt. Jag såg gärna en... Du ger fan i honom. Hej du. Du. Vill du ha en sån här? Nu är du glad. Jajamän. Är du glad som ensam hund eller vill du ha en till liksom? Du. Här bara. Stanna upp. Stanna upp där. Du kanske också vill ha en köttarbete först. Oj, nej. Oh nej. Förlåt! Det var inte det som var min tanke. Du såg just bara hur jag... Jävlar vad lojal den här grabben var. Jag av misstag slår på en av hans gamla flockkamrater. Och han bara direkt, ja, han ska dö. Ja just det, för nu... Åh! Du din kuk. Om du dödar min varg nu så... Just det. Men kolla här, om jag slår... Det var en gris här. Kolla. Nu slår jag på dig. Och sen låter jag dig vara helt enkelt. Fan vad långt den här grabben är. Men! Han får jobbet gjort. Vi drar tillbaka. Nu för fan får det räcka. Vi gör så här att vi går hitåt. Tills vi kommer ut ur skogen. Tar vi lite kor på vägen. Vet du vad? Jag gör bara så här. Jag slår på dem. Och sen sätter jag mig och gör ett workbench. Vi behöver en till sån. Du, hur går det för dig med att jaga kor eller? Ja, du lyckades faktiskt med en. Bra. Ha en till. Suveränt. Nice. Och då behöver jag mer käk. Det här såg coolt ut. Det vanligtvis har detta sett så jävla konstigt ut med en dam sådär. Men nu när de har gjort så att det läcker lite vatten så ser det mer ut som... Som bara ett häftigt ställe. Och de här kustlinjerna är så jävla nice när det går brant ner. Kolla, klipphoppning härifrån. Whee! Och så kommer man hela vägen ner hit.
Där är någonting. Oh my god. Wait. Wait, det är inte luft där. Shit. Upp, upp. Jag tror det var en luftbubbla där det var lava, men det var det inte. Wait. Mannen. Jag har ett sätt att komma hem på. Hör du där? Vänta, först måste jag inte ha någonting här när vi ser det så. Sätta mig på dig. Hej då. Kom igen. Jajamän. Och den här vargen får ju bara skynda sig efter oss helt enkelt. Du hade ju skitlite liv. Du, ge tillbaks sadeln. Jag vill inte ha dig. Hej då. Du hade lite mer liv. Frågan är om du är snabb. Du ser ut som Shadowfax. Så man kan ju tänka sig att du är snabb. Och lojal. Och sånt där. Jo, skärp dig. Skärp dig. Mm. Vad sa du nu då? Alltså, sa du likadant igen? Den här var mycket grinigare än den förra hästen. Det fanns sämsta mekaniken i Minecraft. Sitt på hästen tills den blir in liksom. Ja, oh, du är min. Jag såg inte dina hjärtan. Alltså, puttar du av mig ändå? Värsta hästen i världshistorien. Du var inte mycket snabbare. Men du hade i alla fall liv. Hur coolt är inte det här? Hallå. Det är verkligen ett annat sätt som världen genereras än 1.18 alltså. Väldigt bra arbetat av Mojang. Ja, där är ju den. Då borde väl vårt hus vara typ här borta. Typ hitåt här. Jajamän, här är det. Här är det. Jag har ju ingen slime, så jag kan inte göra ett koppel till dig. Men vad jag kan erbjuda istället är ett staket. Det var ju typ begränsat vad jag kunde göra med det. Arton sådana kan jag ha. Titta vad bra det blev. Vet du vad? Vi plockar bort några av de här som är bara... Fan, är ni olika saker? Ja, det är ni faktiskt. Då var de här finare. Att ha lite så här. Och du får förstås vara här. Här inne. Ja, förlåt. Jag håller... Ja, jag förstår. Jag håller en blomma. Vad gör vi åt dig nu då? Jag tror att du också får vara här inne då. Kan vi bygga en sån här bibo till dig här? Hur fungerar de? Om jag tar upp de här. För jag tror man behöver såna. Hive.
Det där var ju inte helt omöjligt att bygga faktiskt. Nu tar vi de här blocken som vi förmodligen inte kommer ha lika mycket användning för. Du kan få den här då. Hopp. Är du glad nu? Och då vill du förstås ha en blomma. I närheten av den där. Men du, det löser vi också. Vi gör så här. Ja, den här blomman blir jättebra. Och så en dirt, fast jag hade vi redan. Flytta på dig hunden. Ja, så har jag ingen. Sådär. Kolla vad glad du blev nu. Kan du äta blommor hela dagen? Om du kommer åt den. Når du blomman därifrån? Sådär ja. Kolla vad glatt. Ja, titta. Titta. Nej, men där är du, din kuk. Åk in i den här. Jajamän. Men då är det så här också. Vi behöver en eldstad. Right. Eller? De kan förstås inte bli sura på mig om det är en... Jag har bara två strings. Men det börjar bli natt så vi... Vet ni vad? Vi borde kunna göra en dispenser här va? Som gör att de inte blir sura på mig. För att säga, om det är dispensern som plockar deras honung så har de ingen anledning att bli sura på mig. Jag tror det är så det funkar. Så tar de blir sura på mig. Mina honungar. Kom igen nu, en spindel då. En creeper. Jag tror det var en spindel, men det var ju bara glöden i vattnet. Oj, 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 det här kommer vara som att springa genom djävulens portar. Spindel, spindel. Hey creeper, fuck you. Fuck you. Jävlar vilken massaker. Oh, och den fortsätter. Hallå eller? Det var inte mycket jag gjorde där, men det gick min väg ändå. Blä. Bläckfisk. Är det här en lera? Ja. Ah. Coolt. Ja. Kul med lera. Det är ju nice att veta att man har det så nära. Okay, så nu borde du kunna bygga en båge. Och med den, vet ni vad, vi borde lägga de här på grillning också. Eller, vet ni vad, vad vi istället borde göra är att bygga en sån här matugn. Smoker. Nice. Så nu har vi två stycken smokers. Kan vi ta er, för där gör ni ingen nytta. Här kommer det gå undan. Fjum. Det är snabbare än Sonic den här pilen. Sådär. Och. Du såg väldigt sugen ut på en sån, vet du. En korv med bröd. Nu gör vi en dispenser. Sätter här. I den lägger vi
Och då måste vi bestämma oss här. Vi vill ha... Vi har liksom inte riktigt någon nytta av Honeycomb. Det är typ tråkigt. Det är mer nice att ha... Om vi går ut och samlar på oss tre sand. Det var inte svårt. Och... Nu har vi tre glas. Då gör vi dem till tre sådana. Lägger dem där. Har en knapp? Det har vi inte. Då gör vi en knapp. Birch är snyggast. Jaha, men den är inte full. vad fan händer nu? Men han får ju faktiskt samla på sig lite honung först. Förstås. Kolla, nu kan man sortera. Okej, vi har en massa potatis och skit som vi vill ta tag i. Så det sista vi ska göra nu är... att fixa en farm. Tror jag blir lagom. Så här har vi lite farmland. Kanske borde fortsätta på det, men då hade det varit kul att ha där uppe faktiskt. Om vi hämtar en hink, eller snarare bygger en hink. Åh, kolla! Han njuter av soluppgången. Visst är det fint? Ja, jag gillar också soluppgångar alltså. Nej, jaha, du är sugen. Du vill ha den där. Okej. Okay. Den får du inte. Men nu kan du kolla på soluppgången bättre. Vad fint det. Ho! Vilken creeper. Han verkligen creepar upp alltså. Hade du inte kollat ditåt så jag var tvungen att kolla ditåt så hade huset varit i ruiner nu. Han är riktigt kåt på den blomman alltså. Men okej. Vi gör så här. Vi tar lite vatten härifrån. Och så gör vi 1, 2, 3, 4 kanske. Vi tar en till vatten. Så att vi kan göra så här. Sen kan vi gå 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, ja. Jag tänker att vi skippar att ha det där uppe då. Kanske att man vill ha det lite avrundat här också. Så, då planterar vi lite potatis på ena sidan. Och så morötter här kanske. Nej, där ligger de för mycket skugga. Inte för att det spelar någon roll, men trädet ska ju inte skugga dem. Då blir det konstigt. Så har vi jättemycket bös här att skörda. Nice. Kan göra det lite mer Marcus-fras av dem. Och ja. Den här börjar bli full. Ja, jag vet vad vi ska göra också. Jag vet vad vi ska göra. Vi behöver grilla en sten. Nej, vänta. Vi behöver grilla tre stenar. Kommer jag på. Men vi har lite såna här också. Tänker vi få göra en klädhängare. Då tror jag man har såna här. Och här kan vi ta bort några av dem nu.
Så mycket behöver vi faktiskt inte. Det är mest i början man vill komma åt dem. Alltså du mannen. Hitta en annan blomma. Du har en jättefin blomma här inne. Som du fortfarande inte har använt. Fast det har du. Men du förstår poängen. Så gör vi såna här. Och sen klädhängare. Jajamän. Den här är ju väldigt rimlig att ha vid sängen. Men sängen är på ett väldigt konstigt ställe just nu. Men om vi flyttar på den här. Så blir det nog mycket mer rimligt. Det kan vara där. Och så har vi en klädhängare här. Och så sätter vi på den här några kläder. Du vill fortfarande ut. Jag har en jättefin blomma till dig här inne. Skärp dig, getingjävel. Där är en jävel också. Den ska du inte ha. Fan, man får plocka bort de här blommorna här i närheten så han fattar vart han ska. Ja, men nu håller jag en blomma. Det är klart du är sugen på mig då. Han är trött på den här blomman. Ska vi byta ut den här blomman mot en sån här? Kanske det blir mer intressant. Jag har en blomma här. Hallå, blomma. Just det. Kolla. Snurra på dig bara. Borde man censurera det här? Du trillade in. Han du ens få någon jävla säd på dig? Ja. Men! Jag ska väl inte dra ut på det mer. Så istället säger jag... Att tack för att ni kollat på de här, antar jag, två avsnitten som detta borde ha blivit. Prenumerera för mera, så ses vi nästa avsnitt. Ja, vad nu tänker jag göra. Hej då!